Välkomna till den här föreläsningen som kommer att handla om metaller. Det här kommer att vara en väldigt kort genomgång så jag kommer inte gå in och berätta allting om de olika metallerna utan ni bör se den här föreläsningen som en sorts överblick. Låt oss börja. Vad är en metall? En metall är ett grundämne med metalliska egenskaper. Och det kan då vara saker som exempelvis hög ledningsförmåga för elektricitet, i allmänhet hög densitet, formbarhet och metallglans. Det här är alltså olika saker som är viktiga när vi pratar om metaller. Och det är också de sakerna som skiljer olika metaller från varandra. Metaller finns, som ni kanske vet, överallt runt omkring oss. Och det kan då vara saker som exempelvis silver, guld, koppar, bly, järn, platina, tenn, zink och aluminium. Och olika metaller används för olika saker därför att de är bra på olika sätt. För att göra saker som är enkla att använda och formbara kanske man vill använda en viss metall. Men för att leda elektricitet så kanske man behöver en annan metall. Hur bildas då metaller? Metaller kommer till genom någonting som kallas för mineralisering. Och ofta sker det genom så kallade vulkanutbrott eller sprickor i land eller under havet. Metaller har använts i princip så länge det har funnits människor. På olika sätt. Men de senaste 1000 åren så har vi börjat använda metaller allt mer och i allt större utsträckning. Dessutom så är det så att ibland så har faktiskt metaller och användningen av dem haft så stor betydelse i mänsklighetens historia att det har fått gett namn till flera olika historiska perioder. Bland annat järnåldern, bronsåldern och så vidare. Så när vi började använda den metallen mycket så har det faktiskt påverkat oss så pass mycket så att man har till och med valt som sagt att döpa en hel historisk period efter just den metallen. Nu tänkte jag gå in och berätta lite grann om några olika metaller och hur man brukar kategorisera dem, det vill säga dela in dem. Ibland så pratar man om det man kallar för basmetaller. Och basmetaller det är då saker som järn, koppar med flera. Och de används just i det syftet att de är baser. Det vill säga att man kan blanda dem med andra metaller eller med andra ämnen för att få fram olika typer då av, vad ska man säga, egenskaper som man kan använda på olika sätt. Bland annat så kan man blanda sen koppar för att få fram brons. Järn kan man göra om till stål som är mycket bättre och starkare och på så sätt så används sedan stålet då för att göra hållbara konstruktioner. Vi har också det man kallar för legeringsmetaller och då, det är då metaller som exempelvis krom och nickel. Det brukar man bland annat använda som ni ser här på dörrhandtag. Sen så har vi lättmetaller. Och det är då metaller som är väldigt lätta, det vill säga att de inte är särskilt tunga. Och det kan vara då exempelvis aluminium. Och på bilden här så ser ni då aluminiumburkar som ni vet används då när man dricker saker som exempelvis läsk och öl. Det som är en fördel med aluminiumburkar som sagt, det är att de är dels lätta, som det är ganska lätt att bära runt på dem. Det är också så att de är ganska lätta att återvinna, det vill säga att smälta ner och sen skapa nya igen. Det är därför som det är väldigt bra att man pantar just burkar, därför att annars så skulle de där metallerna försvinna väldigt snabbt. Men i och med att vi kan återanvända dem på ett ganska enkelt sätt så slipper vi göra slut på dem. Sen så har vi också det man kallar för ädelmetaller. Och ädelmetaller det är då exempelvis guld och silver. Och de kallas just för ädlade för att de är väldigt också värdefulla. Som ni vet så brukar man lagra på guld därför att det är en väldigt dyr metall. Som har ett väldigt högt ekonomiskt värde. Men man kan även använda guld för att
leda elektricitet. Och samma sak silver. Silver används ju inte bara i smycken eller för att man vill investera i det, utan det används också i bland exempelvis elektronik. Även guld är en sån sak som man kan använda i elektronik. Så i datorer och mobiltelefoner kan man faktiskt hitta en väldigt liten andel guld och ibland även silver. En annan sak som kan vara bra när vi pratar mineraler, det är begreppet malm. Och malm betyder då ekonomiskt brytvärt. Det vill säga att det är då berg med en ofta väldigt stor andel metall i förhållande då till själva stenmängden. Sverige är som ni kanske vet på många sätt en gruvnation. Alltså det finns många länder som har större gruvor och som både, vad ska man säga, bryter mer malm och tillverkar mer saker med metaller. Men Sverige i förhållande till storlek är faktiskt en gruvnation. Vi är ganska stora i Europa men ganska liten på den totala världsmarknaden. Som ni ser på den här bilden så kan ni se vilka länder som är väldigt stora. Vilket är då Kina, Australien, Brasilien, USA och Ryssland. Även Sydafrika har väldigt mycket då, gruvindustri. Ni kan också på bilden se här vilka olika metaller, så pausa gärna och titta lite grann. Ni ser att färgerna här representerar olika typer av metaller eller mineraler. Som då järn, koppar, guld, zink, nickel och så vidare. Så kika gärna på den. I Sverige så ser ni att vi bryter framförallt järnmalm, men också koppar och lite guld och lite zink. Och om vi tittar totalt sett vad Sverige säljer och tillverkar idag så är det framförallt två stycken varor skulle man kunna säga. Och det är järn och det är trä. Det är det som Sverige säljer mest och det är det som är grunden till vår ekonomi, vilket har varit så i över 100 år. Det var tack vare just vår tillverkning av järn och tillverkning av papper och trä som gjorde att Sverige kunde industrialiseras och bli ett välfärdsland. Om vi tittar på vilka som tillverkar mest järn i världen så ser ni att det är Kina i topp, nummer 1, 2 Australien, 3 Brasilien, 4 Indien. Andra stora gruvnationer i världen är då exempelvis Ryssland och USA. Att det finns så mycket mineraler och metaller i Ryssland, det har att göra med storlek. För ju större landet är, desto större också sannolikheten att du faktiskt har någon form av brytvärd metall. Det är därför som även Australien, Brasilien och så vidare är stora gruvnationer, för ni ser att de är väldigt stora. Och det gör ju som sagt att oddsen att du faktiskt hittar mineraler och metaller där är större. De här basmetallerna är extremt viktiga för hur världen ser ut och fungerar. Järn och koppar finns i nästan alla kablar och ledningar i världen idag. Så skulle man plocka bort dem så skulle samhället inte längre se ut som det gör. Det skulle inte riktigt fungera som det gör idag. Det tycker jag personligen är viktigt för er att försöka förstå. Ädelmetaller är som sagt också viktiga. Men det som gör att man lägger så stor vikt vid dem, det är framförallt därför att de klassas som en investering. Det vill säga att både banker och rika personer tycker om att investera i ädelmetaller som guld och silver, därför att det är väldigt säkert. Det är därför som när det blir ostabilt på aktiemarknaden eller på börsmarknaden, då väljer man oftast att investera i de här typen av metaller, för man vet att när världsekonomin blir orolig, då kan man alltid investera i guld och silver för att det kommer då öka i värde. För ju mer folk vill investera i en viss sak, desto mer ökar ju värdet på den. Och generellt genom historien så har det varit så att blir det oroliga tider, då investerar man ofta i guld eller silver för att på så sätt vara säker. Och i vissa länder och i vissa delar av världen så köper man mer guld och silver än andra. Det är också så att ju rikare befolkningen blir, desto mer guld brukar man köpa. Och i takt med att Indien och Kinas ekonomi har blivit stark de senaste typ 20 åren så har också de här länderna börjat köpa på sig allt mer guld och silver.
vilket gör att guldpriserna har gått upp. En sista sak som jag vill prata om när det gäller metaller, det kan vara det här med kopparstölder. Det är faktiskt ganska vanligt även om man inte tänker på det. För i och med att metallpriserna i världen hela tiden ökar i takt med att världsekonomin blir allt starkare och större, så går också metallpriserna upp. Och det här gör att även att stjäla de metaller som koppar och brons blir väldigt attraktivt för många tjuvar. Det är därför som man kan se hur tjuvligor åker in och stjäl exempelvis såna här stora kablar som ska användas för olika typer av byggen eller för tågtrafik. Därför att det är ganska mycket pengar för att det är så stora volymer. Så den där kablar kan väga flera ton, vilket gör att lyckas du stjäla en sån kabel så har du tjänat väldigt mycket pengar. Även om priset på koppar och brons är ganska lågt i förhållande till guld och silver. Det är samma sak som tjuvar brukar ibland springa in på vid kyrkor och sen tar de ner alltså kopparplåtarna som sitter på taken. För lyckas du liksom ta med dig alla de här plåtarna så kan du sälja dem och tjäna en hacka. Men i och med att metaller skapas så sällan, det vill säga att det tar så lång tid för nya metaller att komma fram, så blir det som att vi måste bli bättre på att använda de metallerna som vi gör idag eller skapar och producerar idag på ett bättre sätt. De flesta metaller som bryts idag är mer än 2 miljarder år gamla. Och därför kan vi inte bara använda metaller hur som helst och slänga det och liksom inte ta hand om det på ett bra sätt, för då kommer de ta slut. Många industrimineraler och metaller börjar redan idag ta slut därför att vi använt dem för mycket i elektronik utan att ta hand om det och återvinna det på ett bra sätt. Just i dagsläget så finns det fortfarande väldigt goda tillgångar av de här basmetallerna, ni vet järn, koppar. Men ta guld som ett exempel. Guld håller på att ta slut. Vi har redan nått peak guld, det vill säga att vi har redan tagit upp mer än hälften av allt guld som finns tillgängligt. Och vi börjar också närma oss det här att det kanske blir samma sak med silver. Och till slut i framtiden kanske vi har faktiskt använt så mycket koppar och järn att även de börjar ta slut. Det är därför som det är bra redan nu att vi börjar bli bättre på att återanvända och återvinna de här metallerna för att det inte ska hända. För konsekvenserna för samhället skulle bli enorma. Skulle de här metallerna ta slut, då har vi liksom ingenting bra vi kan ersätta dem med. Bara så att ni har koll på det. De källor jag använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon, det är i princip bara Wikipedia. Men just i det här fallet så var Wikipedia väldigt användbart därför att det stod väldigt mycket där och jag har själv granskat de källorna som Wikipedia i sin tur använde sig utav. Och det är väldigt bra källor. Så kom jag också ihåg, det här är ganska intressant. Många har inte koll på det här, men Wikipedia är faktiskt i vissa fall väldigt bra. Det hänger helt på vilka källor som Wikipedia i sin tur använder sig av. Förr i tiden så var det så att vem som helst kunde lägga upp vad som helst på Wikipedia utan källor. Men idag så granskas allting innan det läggs upp. Så för några år sedan var Wikipedia dåligt, idag så är Wikipedia oftast bra. Och kom ihåg att jag sa oftast, ibland så är det så att vissa Wikipedia-länkar är faktiskt dåliga, men de flesta är bra. Så kolla gärna källorna som Wikipedia använder sig av innan ni dömer ut den källan. Man kan inte säga att Wikipedia som källa är dåligt på samma sätt som man kan inte säga att YouTube är dåligt. Därför att det hänger helt på vilken video du tittar på. Vissa videor är bra, andra sämre. Men jag hoppas att ni har lärt er lite mer under den här föreläsningen om metaller. Hur man kan kategorisera och dela in olika metaller i olika grupper, vad man kan använda metaller till och vilka olika syften de har. Och att även vet lite grann nu om att vissa metaller håller på att ta slut och hur man jobbar med hållbarhet. Jag önskar er annars en fortsatt bra dag hörni. Ha det gott så länge. Hej!